något mer vi ska ta med oss? Kommer ni behöva fler galgar eller kommer ni byta ut? Nej. Ja, nej. Tar du galgarna? Ja. Nej, jag tänkte säga det är fullt. Så. Vi ser bara att det här är med. Ja, precis. Jag ska lägga upp tre. Ja, precis. Jag ska lägga upp tre.